God morgon. Här är Radio Adventkyrkan. Kring 600 år före Kristus, i ett land i Babylon, i konung Nebukadnessars regeringsår, fanns där en pojke som hette Daniel och hans tre vänner. Konung Nebukadnessar hade haft en dröm som han inte förstod och inte heller kom ihåg. Därför hade hebreen Daniel fått i uppdrag att förklara den här drömmen för konung Nebukadnessar i Babylon. Och det hade han lyckats med. Där fortsätter vi idag. Efter att Daniel hade avslöjat kung Nebukadnessars dröm och uttiteln upphöjde kungen Daniel och gav honom många stora gåvor och satte honom till herre över hela Babels hövdingdöme och till högste föreståndare för alla de visa i Babel. Trots att Jerusalem låg i ruiner och hela Israels folk hade förts bort i fångenskap arbetade Gud fortfarande på jorden. Kungen i Juda vägrade att lyssna till honom, men i kungen i Babylonien hade han funnit en ivrig lyssnare. Och som sin budbärare använde han en av de fångna israeliterna. Här, närmast kung Nebukadnessar i makt, kunde Daniel vaka över Guds folks intressen till dess att tiden var inne då de skulle bli befriade, enligt löftet. Så även om det till en tid hade sett ut som om Israels folk hade förlorat allt och att Gud hade övergivit dem för alltid, så var det i verkligheten inte så. Även om de hade svikit honom på ett förfärligt sätt, arbetade han ännu på sitt underbara sätt för att genomföra sina planer. Nebukadnessars dröm om bildstoden var inte bara avsedd för den hedniska kungen, utan för Daniel och hans folk. Den talade om för dem på starkast möjliga sätt att i den långa striden med det onda skulle Gud komma att vinna. Det som den talade om var verkligen tröstande. När de världsliga rikerna hade fullbordat sin uppgift hade Guds regering bara börjat. Drömmen om den här bildstoden av metall gjorde ett mycket kraftigt intryck på Nebukadnessar. Även om han inte till att börja med kunde minnas den, så kunde han efter det att Daniel talat om för honom igen och förklarat vad den betydde inte tänka på något annat. En sak som han inte tyckte om, det var vad Daniel hade sagt om att hans väldiga rike en dag skulle lämna plats för ett annat. Han undrade vad det skulle bli för rike. Kanske om han gjort Babylon starkt nog, så skulle han kunna förhindra att någonting sånt hemskt hände.
Då fick han en ljus idé. Han skulle göra en bildstol lik den som han hade sett i drömmen, men av en enda metall, inte flera, för att visa att hans rike skulle bestå för alltid. Inte bara huvudet skulle vara av guld, utan hela kroppen, armar, ben, fötter och tår, allt sammans. Och så gav han order om att arbetet skulle utföras. Vilken enorm bildstol det blev. När den var färdig stod den där, ungefär 30 meter hög med bottenplattan. Medan bredden över skuldrorna var mer än 3 meter. Föreställ er det, och allt sammans av rent guld. Stora människoskaror måste ha samlats för att se den väldiga glänsande avguden föras ut ur staden och sättas upp mitt ute på Duraslätten. Soldater gick utan tvivel på vakt runt omkring den för att se till att inga tjuvar under natten skulle bryta bort guldtårna. Alla undrade vad kungen hade för planer med en så väldig bildstod på en sådan plats. Men de skulle inte behöva vänta länge för att få veta det. Snart pratade alla människor om att Nebukadnessar hade sänt budbärare ut över hela det babyloniska riket för att befalla alla furstar, guvernörer, officerare, domare, kassaförvaltare, rådgivare och alla härskare i provinserna att komma till invigningen av bildstoden. En efter en kom de. Det måste ha varit en överväldigande syn att se alla dessa högt uppsatta tjänstemän, var och en med sin personliga uppvaktning, komma till huvudstaden. När invigningsdagen var inne samlades tiotusentals människor på Duraslätten. Män och kvinnor, pojkar och flickor. Säkert var det en hel del som gick dit redan natten före och stannade ute hela natten för att få en fin plats så att de skulle se bra. Andra började komma just när det började ljusna. Och alla hade mat med sig. Alla var i feststämning, framförallt barnen. För kungen själv skulle ju komma till invigningen och den kungliga orkestern skulle spela. Fler och fler människor anlände. Trängseln blev större och större. Framförallt omkring den plats där den väldiga guldbildstoden reste sig över alla människor. Plötsligt blev det tyst i hela den väldiga folkmassan. En förnämligt klädd härold började tala. Sakta och med hög klar röst ropade han: Detta vare er befallt, ni folk och stammar och språkgrupper. När ni hör ljudet av horn, pipor, citror, sambukor, saltare, säckpipor och allehanda instrument ska ni falla ned och tillbe den gyllene bildstod som kung Nebukadnessar har låtit ställa upp. Och så la han till varningen: Men den som inte faller ned och tillbeder, han ska i samma stund kastas i den brinnande ugnen. Så började orkestern spela. Var alla dessa horn och pipor och citror, sambukor, saltare och säckpipor spelade, det vet vi inte. Rullade ut över slätten, föll alla människorna på en enda gång ned på sina ansikten inför bildstoden.
Nebukadnessar tittade ut över den överväldigande scenen från sin kungliga tron och kände sig mycket nöjd med sig själv. Det var just vad han hade planerat. Alla böjde sig ner i tillbedjan inför hans avgud. Nej, nej, hans rike skulle aldrig gå under. Med sådan lydnad som denna och med hjälp av hotet av den brinnande ugnen. Men hans belåtenhet räckte inte så länge. För långt borta i den knäböjande människomassan såg han att det var lite oro. En del människor stod faktiskt. Ja, de stod. Vad är det fatt? Frågade han dem som stod omkring honom. Det är Sadrak, Mesak och Abednego, ers majestät, sa hans kaldeiska rådgivare. Du vet, det är tre unga hebreer som du upphöjde för inte så länge sedan. Nu vägrar de att böja knä för din gyllene bildstol. Vad? Ropade Nebukadnessar i stor vrede. För dem hit! Jag ska lära dem att lyda mig! Soldaterna förde de tre unga männen genom folkmassan medan alla människor tittade upp för att se vad som pågick. Snabbt spred sig nyheten. Man hörde röster som viskade. Såg du dem där? Sa den ene till den andra. Tre unga män vägrade att böja sig för den gyllene avguden. De har blivit arresterade och förda inför kungen. Vad kommer nu att hända med dem? Nu var människorna mera intresserade av de tre unga männen än de någonsin hade varit av bildstolen. Invigningen var totalt förstörd. Och nästa vecka fortsätter vi igen med berättelserna från Bibeln. De här berättelserna, de är ju lite omskrivna och de är hämtade ur en bokserie som heter Levande berättelser, utgivna på Skandinaviska bokförlaget. Alltså varje onsdag klockan 8:30 på förmiddagen så hör du de här berättelserna. Från Radio Adventkyrkan naturligtvis. Det finns mycket som står i Bibeln som du kanske inte känner igen. Ta till exempel det här med Daniels bok. Om du är intresserad så har vi faktiskt en korrespondenskurs om Daniels bok som du kan studera helt gratis och i ditt hem och utan några som helst förpliktelser från din sida. Om du är intresserad så ta och skriv till Radio Adventkyrkan, Olof Palmes gata 25 111 22 i Stockholm. Alltså det här gällde korrespondenskursen om Daniels bok. Adressen hit är Radio Adventkyrkan, Olof Palmes gatan 25, 111 22 i Stockholm. Och kursen, den är helt gratis. Alltså Daniels bok. Adressen är Radio Adventkyrkan, Olof Palmes gatan 25, 111 22 i Stockholm. Och vi hörs igen på torsdag morgon klockan 9:00.